Yes. Et on regarde ça. Där du och jag var, Samuel. Och mycket riktigt så fanns det lite mer än vad vi trodde att det skulle finnas där inne. Lyckades ta mig in efter jäkligt många försök. Detta är alltså troligtvis den beryktade expansionen. Eller del av expansionen i alla fall. Eller om det är en kommande raid. Troligtvis en expansion, skulle jag tro. Så detta är alltså... Det kändes riktigt sjukt att komma upp här, kan jag säga. Ljudspåret, ja. Jag spelar in det här i efterhand. Till att börja med, alltså det var så jäkla läckert här uppe. Sjukt läckert. Och som sagt, det finns här. Det är ju spångrottor och hela kittet här uppe, så att ja, det här är ju helt klart ready for action, så att säga. Man vill nästan bara vänta på att fienderna ska börja komma här och alltså kolla hur snyggt det är. Helt löjligt. Jag kändes liksom... Ja, jag ska inte få vara här. Kändes det lite. Ja, lite lustig känsla faktiskt. Liksom, får jag verkligen vara här, eller? Jag tror ju att detta förmodligen är ett sånt där search and destroy-uppdrag, typ. Hitta... Ja. Det är en mojäng här som du kommer se snart. Jag tror att det är... Ja, här ja. Här har vi en liten pryl. Så troligtvis är väl detta någonting som ens Ghost ska scanna av. Eller något liknande. Det känns så i alla fall. Ganska snart så byter det klipp här. Lite för att visa så att du verkligen ska se att yes, det är jag som är här. That's me. Alltså kolla de här miljöerna och allt detta liksom finns. Det finns redan i spelet. Det är det som är så jävla sjukt. Det finns där alltihop. Ah shit, det var riktigt jävla grymt att komma upp hit alltså. Sjukt grymt. Ja. Den utsikten kan man vänja sig vid. Ja, klippet har jag gjort här på Xboxen. Riktigt coolt.